Det har blivit dags för en sån här random video igen där det är bara massa clips från en månad tillbaka till idag den 22 maj. Och jag vet inte riktigt vad det är för clips, det kan vara vad fan som helst, men jag hoppas ni gillar det. Lämna jättegärna en tumme upp på den här videon och prenumerera på kanalen om du är ny, så kör vi igång, let's fucking go. Yo guys, börjar vloggen nu? Ja, den börjar nu, jag tänker ja. Vi börjar nu. Ja, nu är vi i Malmö. Let's fucking go. Ser ni som var med tuttarna eller? Jag kan börja med att säga att den här lampan lös sådär när vi kom hit igår kväll. Och nu är det en annan dag liksom. Och den lyser fortfarande. Ripp batteriet. Idag är det idag, det är nya möjligheter. Vi ska dra till en studio. Vi ska träffa Kevsor om ni känner till honom. Rap. Soundcloud rapper, passa. Fuck. Nej. Det är lugnt. Vi ska i alla fall vara i en studio hela dagen då. Jag och That's behind the camera. Vi släppte ju en lallåt i somras. Lil Samp, Lil That's, Kagge. Den blir ju bra. Exakt, och folk har bett om att vi ska göra en ny låt, en lite bättre låt. Mm. Det här är inget seriöst, det är väldigt mycket skämt, men vi ska ändå göra en bättre låt. Ja, alltså vi satt ju där, vi glidde in i en halvtimme förra gången liksom. Nu? En timme. Två, tre timmar kör vi nu, eller mer. Nej, en hel dag, alltså en hel dag. Och vi har Adam här som ska hjälpa oss med lite bars. Let's go! Mannen, vad ska jag lägga för bars? Dubbla byckar upp, mannen, det är fucking knas. Ja, ah, så, nu går vi. Lil That's in a plov with a kagge. Lot of hoes, they be calling cause I'm fire. Drinking alcohol in the front seat while I'm driving. V2, pull up, fixing, going higher. Ah! Jävla sjukt! Det här är Kagges förra producer. Eller producer. Kagge. Yay. This is the first time I hear these beats, but we will spend some bars, yeah? Åh, det är mig i huset, ja. Han sitter där varje dag. Han sitter där och drar i. Men varje motherfucking dag, ja, okej! Okay. Adam han i huset, ja! Rullar in, rullar ut, om vi ser mig, ge mig en minut. Brorsan leker inte, jag är sjuk, bara dubbla fucking bickar upp. Kolla på mig, ge mig en stopp, mannen rullar till det fucking mun. Se mig, mannen du är tjock, woo! Yeah, shit, han är aki, shit! Nej bror, det går inte bror. Det går inte bror, jag kan inte. Så vi tänker nog mer hype. Vi vill ha en hype-låt, för förra låten var inte hype. Alltså vi tänker så här, sommaren är på väg. Ja men vi vill ha så mer. Det här är sommarplågan. Så det här kan vi inte säga. Nej, för det är det inte. Och vi vet inte ens vad vi ska säga, vad vi ska göra. Vi har inga bars, vi har precis löst ett beat här. Men i en bil och vi snurrar i takten. Tagga bapp och vi fyller på kaggen. Chiquitariyaki, shi, chiquitariyaki, shik. Chiquitariyaki, shi, chiquitariyaki, shik. Ja, det är lite udda, jag känner mig lite som Dre Lo. Yeah. Ja, han har svårt för att säga chiquitariyaki. Men vi löser det. Chiquitariyaki, What? A little sample, little dats. Den var bra. Men vi ska ha det här, yo motherfuckers. Det som hänt här idag, vi har sovit in i studion. Vi har ätit i studion. Banger. Vi har fucking blastat spitting bars from your mouth. All fucking day. Har ni hört det snippet? Va? Om ni inte har hört snippet här än så får ni göra det nu. Sprider med sig rona, bara smittar covid. Burgers ner i kaggen, måste grilla, ey. King som Anders Bagge med sin brilla, ey. Shake, chicken teriyaki, shake. Chicken teriyaki, shake. Det här konungen var det på blivit sol. Gavlar var det skit. Oh my. Ja. Alltså det enda jag ser den här kycklingen göra varje dag, det är bara käka. Det här är bulk på en ny nivå. Han tänker inte på liksom summer shreds och sådär. Men det är så här, jag respekterar bulken. 110%. Du vill bli en big boy alltså. Eller big boy, vad säger du? Det här är förmodligen, det här är en hana. Jävlar, du bara spiller ut den här. Okej, ja, jag fattar. Men jag ställer den uppkoningen, okej? Sådär. Det är väldigt tydligt att det är en hana nu. För Arnold är 5 veckor gammal, ganska exakt. 5 veckor och typ 2 dagar. Och man kan se efter
ja, bara några veckor. Om det är en hönade tupp. Skulle varit en tupp så skulle det ha växt lite röda grejer. Alltså på själva, på huvudet och sådär. Och det skulle ha varit lite andra färger, men det här är väldigt tydligt att det är en höna. Så du är en höna, koningen. Checka. Okej, this is a can. Drink some water, drink some water, drink some water. Ja, vad säger du, Alex? Senast du var här så var det en liten boll bara. Ja, jag tyckte mer om den då alltså. Vadå? Kan man hålla i den och mysa om den? Alltså, man kan ju inte hålla i om den med en hand längre. En hand är helt omöjligt. Gillar du mig i frågan? Jag måste bara veta om du gillar mig. Ja eller nej? Nej, förmodligen inte. Det är 20 grader varmt ute. Det är så jävla fucking varmt. Det är sommar med andra ord. Och det är langar man bickar för. Vi tänker lite burgers idag. Och jag är på en diet så att säga. Jag vet inte hur många dagar jag är inne. Jag tror fan det är nu på onsdag. Det är fan 3 veckor in på detta. Och det är helt sjukt. Det går snabbt alltså. Jag kommer köra 50 dagar. Så det blir ingen dunderburgare för mig. Alltså idag. Det får ju bli en jävla dietburgare. Så det är jävligt onajs. Men jag tycker vi drar mot affären. Vi ska handla lite lågkaloribröd, lågkaloriskött. Alltså det är så fucking tråkigt. Det är från brösten. Så är det. Det är tuffa tider nu. Så drar vi hem och grillar lite sen. Det är väl det som är tanken när det är fint väder. Det är som sagt, det är grillväder nu. Fan sa jag där? Grillväder? Ja, det är grillväder. Vad fan, kan man inte säga. Är du en sån här säsongare? Ja, jag har ingen säsongare. Jag grillar fan året runt alltså. Det finns fan bevis på det. Ja, men här har vi lite konfetti och grejer. Fan vad kul. Vad var det för? Ja, det var för en 30 timmars stream. Nej, för kul. Ja, ja, för fan. Nästan så att du bara... Nej, men vad fan? Okej, vad köpte du då? Brooklyn surdegsbröd och de är på 263 kalorier per 100 gram. Det blev helt okej för din lätt, va? Alltså det var jävligt svårt att hitta bra hamburgbröd, men alla låg ungefär runt samma, 260 kalorier per 100 gram ungefär. Så jag tog alltså ett ganska vanligt hamburgbröd. Jag tror fan nästan garants hamburgbröd, det väger mycket mindre det här. Jag tror det har varit mindre kalorier än de här då. Men mina luncher just nu ligger runt 700 kalorier, så jag tror fan jag kan träffa en rätt bra burgare på det. Det jag är lite rädd för, det är osten. Alltså så här, för där har vi en liten kalori faktiskt. Vi kör faktiskt på en sån här rackare. Och det här är liksom en 12% i fetthalt, mager, riven ost liksom. Alltså det här kan smaka hur som helst. Ja, jag är redo. Sen ska vi ha en egen sås. Nötfärs som är lägre än 5% fetthalt. Sallad, tomat och rödlök och grejer typ. Men du ska käka en högerhusburgare med massa fett och vädde och ost och grejer. Jag är inte på någon jävla def. Även om jag hade varit på def, jag hade aldrig blandat fucking isbergsallad, tomat och hela jävla frukt- och gröntiskorna inne på min jävla burgare. Tjena kingen, är det bra eller? Fan vad du växer. Alltså är du verkligen näty? Vi får be Greg göra en näty och något på dig, för det är jag tvekar på det här så. Hopp! Oh shit! Vi börjar med lite burgare så länge. Vi ska göra en def-burgare idag. Målet är att den ska landa runt någonstans runt 700 kalorier. Vi drar igång alla brännare för att vi vill ha en skön värme över hela grillen. Inget annat, all right? Vi säger 3, 2, 1, man fucking vill du trycka på knappen? Snyggt! Vi har nötfärs, som ni såg. Vi ska väga det här så att vi verkligen får rätt mått. Hur gör man det? Man har en våg här. Jag kommer göra 2 puckar idag. Som ligger på ungefär, vad blir det, 80 gram styck. Då lägger vi... tallriken på vågen här. Lägger vi den här, bam. 60. Lägger tallriken till. 80 prick. Perfekt. Kör vi en till här som vi ska ha 80 gram. 70 någonting där, vi får tallriken till. 80 prick där också. Är det så jävla vackert. Nu ska jag platta ut de här puckarna. Så att det blir, ja men så det blir puckar. Jag ska bara springa och hämta en bräda, BB. Brädan är, den är livsviktig att ha alltså. Man kan inte göra burgare utan en bräda, det kan jag. Platta de här bollarna, eller vi ska göra bollar där. Bollar, vad säger jag? Vi ska inte göra bollar, det blir inte smashat idag helt enkelt. Vilket är väldigt tråkigt. Vi skulle nästan kunna smasha, men det är så låg fetthalt i det här. Så jag vet inte riktigt hur köttet kommer att responda på det så att säga. Så, vi har 2 patties av det här. 160 gram. Det vi ska göra nu är att vi ska... väga hur mycket ett sånt här bröd väger. 73 gram. Grillen är på 200 grader. Nästan så att jag hämtar lite salt och peppar. Tack. Så länge kommer vi göra en sås. För det här är viktigt att vi får till den här bra. Då tänker jag att vi kommer köra en grekisk yoghurt. Fetthalt på noll. Det är protein. 13%. Tack för det. Hur mycket vill vi ha av den här? Det bestämmer vi lite själva hur mycket vi lägger på. Så det här är då själva dressingen på burgaren. Så då börjar vi med att ta bort tallriken där. Vi lägger på. Vi trycker zero, vi lägger på den där. Zero igen, bara för att liksom dubbelchecka. Ska vi se. Det där är 48 gram. Ta lite till. Vi hamnar på 68 gram av den här rackan. Vi tar livesam igen. Vi lägger till där, vi skannar här. Bam, 43 kalorier, jättebra. Nu kommer min egna lilla variant här av konung, så att säga.
Så då tar man då, det här är en, jag vet inte vilken grillkudde det här är, men det är väl någon ganska vanlig grillkudde tror jag det är. 5 gram av det, borde nog räcka, 18 kalorier i det. Bam. Så blandar vi då runt den här. Här är våran sås på hamburgaren, helt sjukt jag vet. Men det här är bara, vi ska kolla hur det blir. Det ska bli väldigt intressant. Nu kör vi igång här helt enkelt. Får vi se ifall det blir en ljudeffekt alltså, jag tvekar. Ja, jo men det är bra, ja det är bra ljud, det är godkänt, det är godkänt. Kör vi en andra här då. Sådär, vi kan börja grilla brödet också redan nu. Vi lägger på brödet här uppe så att det inte blir för bränt. Nu kommer vi till det här, nu kommer vi till hatet. Vi är helt okej att hitta på mig. Och sen ta en kniv, BRB. Vi behöver nog vänta på de här nu, oj oj oj. Okej, det är en okej stekyta där som vi ser. Inte värsta, men det duger. Jag har varit med om värre. Brödet ser jävligt nöjligt. Vad sa du? Det är nötfärs faktiskt. Här har vi brödet. Vart helt okej rostat. Det vi då ska göra nu är att vi ska hacka en lök. Jag kommer inte räkna kalorierna i frukter, på säga. Men det är inte frukt, utan det är ja, det är något helt annat. Det där får nog räcka. Jättebra. Sen ska vi ha en tomaten. Kör vi här. Kör en stor skiva här nu bara. Den var ganska dålig, vi kör en till. Jag säger emot allt det här med grönsaker och så vidare. Men idag blir det faktiskt här. Det är helt sjukt att jag faktiskt står och gör det här och säger det här. Men det är, idag blir det en grönsaksburgare. Sen som grädde på moset så kommer vi köra ett krisp salladsblad. Jag har tvättat alltihopa så ni kan vara lugna. Nu är det osten. Det här är det jag är mest rädd för av allting, om man ska vara helt ärlig med. 31 gram, jättebra, perfekto. Då skriver vi 30 gram, 73 kalorier. Bam, shribbedamdam. På med osten här, akta, akta. Där. Skål här. Nu vill vi ha all ost vi verkligen har nu här. Och vi börjar med locket. Ni kan gissa så länge. Vad tror ni han börjar komma landa på? Vad tror ni, grabbar? 834 kalorier. 794. Kommer använda all dressing för att vi redan har räknat ut hur mycket kalorier det är. Så det här kan smaka skit, den kan smaka okej. Okay. Ingen vet. I botten på det här så kör vi krispsallad, en tomatskiva. Sen ska vi faktiskt ha köttet på det här. Det är ganska smältet ändå. Vi nästan säger att den är typ redo. Vem är det som ringer? Vi kan inte prata just nu. Vi platar dem på varandra. Vi tar dem här hit. Vi tar dem här. I den stilen. Och här damer och herrar, här har vi en deathburgare. Okej. Okay. Innan jag smäller i mig här. Det ser ändå okej ut, vad säger ni? Så tokig var det. Ja, jag är lite... lite fundersam över den där, ja, det är lite fundersam. Vi kan säga så här att hela början landade på 539 kalorier. På riktigt? På riktigt. Oh, shit. Och det är 56 gram protein och 38 gram kolhydrater. Så det här är långt under vad jag käkar till lunch. Det är nästan så att jag inte kan ta en till burgare med något sånt. Okej, nu kör vi då. Det var bra. Vi smakar inte som, alltså jag kan inte jämföra det här mot en nice högrevsburgare med väddeost och liksom garantbröd, men alltså det var bra på riktigt. Från deathburgare, det var jävligt bra. Det här är helt klart approved by Samuel V2. Ni hörde det här, det blåser som fan, men det var riktigt gott. För att vara en deathburgare, det är det stort vi är alltså nu. Vi är inte på någon hamburgerjakt och letar efter någon vaguburgare liksom. Men det har varit jävligt nice. Jag är på riktigt alltså svinnöjd. Charizard. Tjena tjena allihopa. Nu är det en ny dag och det är nya möjligheter. Och jag sitter här. Eller jag vloggar. Jag springer runt med den här minikameran. Det är så här liten motherfucker. Nu kanske ni undrar varför. Varför fan gör du det? Varför är det så jävla insomt? Den här kameran är ganska rolig. Jag vet. Men den här kameran som vi alltid använder, som vi har använt nu i 2 års tid, den försvinner faktiskt idag tyvärr. Det som händer är faktiskt att jag ska byta in den här kameran mot en ny kamera som är mycket bättre. Det kommer bli jävligt intressant. Eller jag kommer inte byta in den här, jag kommer sälja den här till Scandinavian Photo som jag köpte den ifrån då. Och betala mellanskillnaden för en ny. Och sen har jag massa mer utrustning och så vidare som kommer till kameran. Den nya kameran kommer se helt maxat ut. Det kommer vara jävligt nice. Så idag är det hejdå till den här. Och nu kanske ni undrar varför ska du sälja den här kameran. Den här är ju fan nice. Det är en Sony A7 III. Den är bra.
Absolut. Jag vet inte, jag har haft lite struligt med den. Jag har haft den 2 år ganska exakt nu. Den mickingången har strulat som fan för det första. Den har gått sönder typ 4-5 gånger. Jag har tagit hand om den jävligt bra, men den har fuckat så mycket videos mickingången. Och det är inte bara därför jag byter, utan jag vill ha en upgrade. Men det är en av grejerna, typ att jag är så jävla trött på att den strular som fan. Jag har lämnat in den på lagning, och när jag får tillbaka den på lagning så har den funkat i 1-2 månader. Och sen så börjar ljudet skrapa och så vidare igen. Och den här har förstört säkert 7-8 videos för mig som... jag inte har kunnat lägga upp på YouTube på grund av det. Så det är pallante. Så idag köper vi en ny. Det kommer nice som fan. Jag är så jävla taggad på det. Jag längtar efter det här i... alltså det är snart 1 år. Tror du var i slutet av sommaren. Ja, förra sommaren. Och då jag såg den här kameran komma ut. Den jag ska köpa nu då. Och jag tänkte bara, men jag ska köpa den här. En vacker dag ska jag köpa den. Och idag är dagen. Det kommer jävligt nice. Så vi packar ner alltihopa. Allting ska ju dock inte iväg. Det är egentligen bara typ... ja, den där. Om jag ska vara helt ärlig. Oh, hello little guy. Tjena. Tjabba, tjabba! Tjabba Arnold, hur mår vi? Är det bra? Du bara softar på benen, jag ska lämna dig i fred. Jag vill bara säga tja. Jag fick det här av lakrits.se idag. Alltså det är sjukt mycket lakrits. För er som inte fattar det, jag älskar lakrits. Alltså på riktigt, jag dör för lakrits. Det är det bästa godis som finns. Like, kommentera vad fan som helst om du håller med mig. Jag vet att det är några som gör det, men inte alla. De här jävlarna älskar jag. De här är helt sjuka i huvudet. Svensk jävlar. För er som har testat dem, ni vet ju hur de här är. De här har inte jag testat. Det här var någon raw bar med salmiak, sjukt god. Den här är svinläskig. Det är någon blasters by Sebbe liksom. Hon dödskallar där. Choklad står det gold på. Och sen smaksättning, Carolina Reaper. Vet ni vad Carolina Reaper är? Det är svinstark. För övrigt, varning, extremt stark, ät på egen risk. Ja, det här känns ju livsfarligt, jag vet inte vad det är. Det är en brun påse med ett spöke på liksom. Det här kan ju vara vad som helst. Så jag tänker så här, jag kommer testa den där. Nu är det så här, jättenice med godis, jag tackar dem och så vidare. Men jag är ju på en def, jag är på en diet. Och jag har 3 veckor kvar. Det är... har varit lite halvlalligt första 2 veckorna då, vill jag säga. Därför 3 veckorna blir det då, eller hur länge jag har kört 3 veckor. Så det är så här, det är hårdkörning nu. Och jag har kört hårt som fan senaste veckan. Det har gått riktigt jävla bra. Så jag måste hålla i det här och fortsätta det här. Så jag tänker inte ha någon cheat day, någon cheat meal nu och hålla på och käka massa godis. Så det här får jag vänta med tills jag är klar. Jag är klar den 9 juni med min def. Jag vill se till att göra den 10 av 10. Och det blir inte 10 av 10, men jag ska gå och käka godis och hålla på sådär. Men jag tackar och bockar jättemycket. Det här är svinnice, svingott. Jag kommer käka det så fort jag är klar med min def. Så tack till lakrits.se. Och sen det är ändå... det står en text här vad de heter på Instagram. Mm, jag älskar pollen, gräs, ek, björk, gran och allt vad fan det är på bilen. Det är så jävla snyggt. Det gör faktiskt, ja men vad ska man säga, bilen är lite coolare nästan. Vad säger ni? Det är jävligt snyggt. Alltså de här fläckarna också. Sen gärna lite så här fågelbajs. Då jävla blir bilen snygg. Fy fan för svart bil. Nu ångrar jag mig. All right, nu rullar vi mot stan. Nocco Pocco i blodet. Alltså okej, det är 21,5 grades. Fy fan alltså, det var ju snö för några veckor sedan. Ser ni grönt det har blivit ut, det är helt jävla sjukt. Det är riktigt nice, sommaren är faktiskt runt hörnet nu. Så det är jävligt chill. Let's go, nu då väntar camen, jag är så fucking taggad. Jag tror att ni fattar alltså, woho! Där har vi påsen, ny cam. Vi filmar inte så mycket där inne, det var en jävla massa snack och jidder och så vidare. Inga jidder, men vi snackar en jävla massa. Objektiv, kamera, bytte in min andra kamera. Kommer få svar om det om 2 veckor, vad de köper in för och så vidare. Det känns bra va? Mm. Men jag vill typ pilla lite, alltså det är det. Pillar vi när vi kommer hem eller nu? När vi kommer hem, det är jävla massa köer i stan. Ni ser bara här. Det är fredag och solen skiner. Det är jävligt mycket folk i stan. Och man vill ta sig ur stan innan 3 brukar jag säga. För annars är det fucking kaos med bilar. Och nu är klockan 3:15 på dagen. Och nu ska vi till BAP och lämna. Jag har faktiskt det här. Det här gömmer sig lite grejer. Det är såna här svenska jävlar. Ninos på BAP, en ägare av BAP då. Han älskar såna här lakrits här. Så jag gav han en burk förra veckan. Men då fick han bara det var 2 stycken kvar. Jag tyckte så jävla synd om honom. Sen har vi en helt ny Factory New burk som jag ska ge till han nu. Så vi ska åka lämna det till han. Daniel ska ta med sig en burgare takeaway på BAP. Sen ska vi tillbaka till Värmdö. Jag har ett paket hämtat ut ifrån Scandinavia Foto. Som lite grejer som vi ska bygga på själva nya kameran. Alltså det är som en bur och lite andra grejer. Jävligt coolt, det kommer bli riktigt nice. Så det ska vi hem till mig och göra sen efter det här. Så det blir riktigt nice. Men nu drar vi till BAP i alla fall. Fan nice. Yes! Lite lörre. En fråga som har ställts väldigt mycket nu på senaste på Snapchat. För det lägger upp hela tiden när jag var käkar och så vidare. Nu under deffen. Och det är Liba bröd. Jag vet inte exakt hur mycket kalorier det är. Det står inte på skärmen här, utan jag går in på live som kollar. Här har vi Liba brödet, det är på 259 kalorier. Och så har vi den här grillade kycklingen som är skitgod. Den är på, jag kan hämta den här. Det är den här då, från Guldfågeln. Sjukt nice, 200 gram.
Och det är 280 kalorier i hela paketet. Och man får i sig då 42 gram protein. Så den är skitnice och lägger liv av brödet. Sen kör jag lite sallad och lite salsa på det. Så landar typ hela måltiden runt, vad är det, 500 kalorier. Riktigt nice och gott som fan. Så det kör jag typ mestadels när jag deffar nu. Eftersom det går så jävla snabbt att göra och det är fett gott. Så det är riktigt nice. Och för er som vill veta vad den här appen heter, den heter Lifesum. Det finns en länk i beskrivningen om ni vill ha den. I samarbete med Lifesum. En premiumlänk och en gratis länk. Det är bara kika där. Jag använder den här daily. Alltså varje dag nu när jag deffar. Speciellt. Det är riktigt nice om man har koll på sina kalorier. Proteiner, fett och kolhydrater och så vidare. Riktigt nice. Eller vad säger du? Mm. Jag gör det som fan. Ja, du sitter och dammar vatt på pommes och grejer. Det här ser inte alls gott ut. Jag säger bara swipe up to get some free ice on Supreme Patty. Där kan han! Grabbar, tja allihopa! Nu är det dags att unboxa. Här har vi själva kamerahuset. Här har vi det nya objektivet, Sigma. Och den här lådan, vi var hämtat utanför på Hemköp, så har vi liksom som en bur och lite andra grejer som vi sa, vi ska bygga på själva kameran. Som kommer bli riktigt nice. Här har vi ett ND-filter också. ND-filtret använder man när det är väldigt soligt utomhus. Och man vill inte att det ska vara liksom helt kritvitt. Så det är riktigt bra. Vi börjar väl att unboxa allting. Daniel kommer hjälpa mig. Han är behind the camera right now. Så jag tänker att vi ställer upp kameran på de här två tonfiskburkarna här. Det är så proffsiga vi är på YouTube. Personligen så har jag väntat på den här väldigt, väldigt länge. Sony har hunnit släppa liksom... S är för film, R är för foto. De har R-serie, S-serie, det här är S. De har hunnit släppa R3, R4 och sen typ så här fyra andra kameror innan den här. Så de har väntat jävligt länge med den här för att de vill göra den bra liksom. Och det tycker jag ändå de har gjort liksom. Den filmar... Ja, oh, det här är kameran. Oj, oh, shit. Nej, där är den. Åh, kör! Ja, den. Har du tagit den då? Ja, faktiskt. Ja, ja, ja. Vet du vad jag använder? Jag använder yes. Jag får bort allt. Jaha, diskmedel. Åh! Oh! Ja, okej. Okay. Extremt jävla skön. Alltså, du ja. Vad liten den väger. Här har vi själva buren. Så kameran kommer liksom sitta i den här buren. Och på den här buren så kan man bygga på grejer. Alltså uppe på vid sidan av den och grejer, vilket är riktigt nice. Jag tänker väl att vi kommer göra det nu direkt eller? Jag tycker nästan det. Tycker nästan det, men vi lär ju typ sätta ut objektivet först. Ja men först, det är lite det, ja. Åh vad, alltså kolla vad. Kolla mitt uppe, alltså vad fint det är. Jävlar vad tung den är. Ja. Det här kommer, men det här är bra för det lägger till vikt. Det kommer ta bort något som heter micro jitters. Du vet när vi alltså, ja, skitsamma. Jag vet inte, det där är kameraspråk. Ja, jag kan inte. Okej, här har vi då en laddningsstation och två till batterier. För det är en grej som händer väldigt ofta, att jag slipper batteri på min kamera. Nu har jag 1, 2, 3 och 4 har jag till batteri där uppe. Så jag har 4 batterier plus en laddningsstation som kan ladda 2 stycken samtidigt. Så batteri ska inte vara ett problem längre. Typ som när vi filmade med Johnny Hansson. Ja. Den här strongmanen. Då tog batteriet slut när vi var på gymmet. Och vi började liksom ladda kameran samtidigt vi var på gymmet. Och springa fram och tillbaka alla på typ 8-9 gånger. Det får inte hända igen. Vi ska alltid ha backup med batteri. Och det har vi nu. Vilket känns skitskönt. Så det här var fett bra. Här har vi den, färdigbyggd. Lampan är på. Jävlar vad nice den är. Woo! Den är sjuk. Vi testade att filma precis där ute. Men jag kan inte snacka, jag är så jävla wow. Men den är grym, den här är grym. Är du nöjd? Jag är jävligt nöjd. Är du nöjd så är jag nöjd. Alltså jag tror inte folk fattar. Den här, det är en jävla upgrade från min förra alltså. Alltså, ja det är det. Det är okej, okay, 110. Jag tänkte bara fast 73 är rätt nice och sen efter vi kollat på den här. Men grejen är det, alltså objektivet. Hade du tryckt in det här objektivet på din gamla kamera hade det också varit jävligt nice. Det är det. Men jag vet inte. Jag måste fortfarande tänka på var färgerna kommer ifrån, om det är liksom om det är härifrån eller där. Även om det är, kanske är lampan. Lampa, är kanske micken också. Jag vet inte, men det var så jävla fina färger. Nu kommer ett klipp, eller nu kommer vi bara filma från nya kameran. Så vi säger hej då till den här sketa kameran. Till min gamla Sony A7. Det är jävligt självklart att det ska börja regna när vi ska gå ut och filma. Men det var jävligt fint ute, det var sol men nu regnar det. Nu kör vi, den nya kameran, vad tycker ni? Är det bättre, är det sämre?
fan lumixen kanske var lite bättre ändå. Nej skit, nej det var inte alls. Jag tycker den är jävligt nice, den har mycket bättre färger på något jävla vänster. Mycket mycket finare, alltså som sagt, det nya objektivet gör ju jävligt mycket. Du kan ju visa, man kan zooma ut och zooma in jävligt bra med den. Om vi drar en zoom out och en zoom in liksom. Bam, där är vi där, där är vi där. Jag är typ sugen bara på filmen, lite b-rolls. Bara vad som helst, ska vi göra det? Vi kör. Jävla Wingstar. Ja, det är ju chicken. Chicken wings. Nu, det var normal skit. Respekt. Är det skit? Det ser för fan ut som lakrits. Jag fick en lakris av lakris.se. Vad som heter det inte? De heter, jag ska kolla här. Hauptlakris, men det är lakris.se i alla fall. Jag fick den här skickad av dem i morse. Och det är någon, alltså någon så här Blaster by Sebbe. Smaksättning, Carolina Reaper. Varning, extremt stark, ät på egen risk. Det här låter så jävla läskigt. Jag vet att jag är på def och så vidare. Jag ska testa en halv sån här, eller halv, jag vet inte ens vad det är. Sen ser jag en brun, alltså pff. Luktar, ja. Det är såna här. Alltså, om det är Carolina Reaper där, alltså man, jag vet inte vad jag kommer göra. Få se. Åh, fy fan! Ska jag köra? Jävla boll, ja, kör. Jag kör en halv då. Åh, jävlar. What the fuck? Ät inte den där! Nej, ät inte den där! Vad är det du slänger av? Åh fy fan! Hallå, drick inte! Det gör det bara värre, du måste skölja. Du får inte dricka. Åh fy fan! Är det över? Det där var en godis. Är det över? Nej. Driver du eller? Jag trodde det var ett skämt, alltså jag trodde verkligen på det. Jag trodde det var en godis, de har ju massa så här starka lakritsar. De är starka men inte så att du bara wow shit, men alltså fattar du vilka pranks man kan göra med den? Innan jag lägger upp den här videon ska jag pranka. Det är ett liv du skrev till mig. Han såg att jag fick hem lakrits, han bara kommer hem till dig, backside lakrits. Jag ska lägga sån där i en vanlig burk och bara de här är svingård, det är någon nyhet liksom. Du såg ju lite jag tog. Det är en halv eller? Nej det var inte ens en halv, det var typ en fjärdedel. Okej, bara lättare till den. Åh fy fan. Alltså det här är inte ens, det är inte en halv dag. Det här är en fjärdedel. Eller en tredjedel kanske. Det är det rosa här som är starka, antar jag. Det här är nere i soptunnan. Alltså varför, alltså vet du hur många det är här i? Alltså det är säkert 20 stycken här i. Okej, men 15 stycken typ. Alltså det är det, man kan alltså döda 15 pers med det. Alltså det är Sebbe som är på mig. Det är så det, by Sebbe. Alltså vad är det för galen jävel alltså.